Du vill logga in av Vanganum, här är under temastovidare. Scrolla kött nyheter. Till umsóknarblaðið och välja miðnáms och yrkisútbúgvingar. Här ska du göra Samtykki. Här är upplysningar om dig själva och till skulle utfylla upplysningar om föräldern till dig. På allt det fram. Här ska du Raðfesta för utbúgvingar till önskja søkir. Lærugreinar vel og útbúgvingina skulle du velja til. Leiðir og útbúgvingina skulle du Raðfesta for leiðir. Under hver leið skulle du velja lærugreinar. Salta det fram. Här ska du fylla ut vad projektet har. Här ska du skriva på fráfæringarskrivning. Här ska du viðfesta projekt. Här ska du skriva om du søkir fyrirkost. Det om skoleheim, særlig atlit, og om andre vísir. Så får den Samandráttur 1000 av útfyllt. Om du Kanna vel, så vátta det her, og send inn. Når umsóknin send inn, men det kommer att taka och upptak nyår eller att du printar dina kvittan. Av forsyn ger du kvittan för Vanganum finner du det som kvittan.